Den första marsmänniskan har landat idag, den första mars, på Mosebacke Airport. Direkt ur kabinen hoppade den glada marsmänniskan Albin Biglesworth, av kamraterna kallad Albin Biglesworth. Nå, hur är det på mars? Samma som här, 33,50 liter. Men vad är det då som skiljer en marsmänniska från oss vanliga människor? Ja, oss fyra emellan så kan jag tala om en hemlighet för er. Det är så att vi har tre ben. Titta här. 1, 3. En ny gränstvist är under uppsegling i Sverige. För något år sedan var det en granne som inte ville se Anita Lindbloms staket. Nu är det Arthur Lundqvist som inte vill se Lena Nymans häck. Det har varit världsteaterdag i veckan och här i Mosebacke har stuntmännens världsorganisation samlats på kongress. Det är alltså ni stuntmän och stand-ins som rycker in som ersättare för riktiga skådespelare när det är någonting farligt på gång, va? Ja, det är alldeles riktigt. Det är precis. Ordföranden i det här förbundet är Errol Standin. Ni har fått mycket på nätet ni. Ja, det kan man säga. Samtidigt kan man märka en ny tendens där inom det här skrået faktiskt. Ta den moderna teatern till exempel, där försöker regissörerna numera alltid att få oss stuntmän att begripa varför vi får på käften. Och det är inte så förbannat lätt ska jag säga, för ju mer man får på skallen desto mindre begriper man ju alltså. Ja, det förstår jag. Är det annars någonting nytt inom branschen? Ja, visst är det det man kan tänka sig. Det är mindre kroppsligt våld numera, det är mer intellektuellt så att säga. Intellektuellt? Ja, låt oss ta filmen till exempel, va? Min stjärt ni såg en Nyfiken blå till exempel. Jaha, jag var stand upp där, stand in där. Jaha. Och sen inom tv, jag har fått det mycket fint där inom tv förresten. Jag ska ställa upp där och vara politiker, alltså jag ska visa mig istället för en politiker som de inte törs visa. Jaså han? Ja, just precis. Ja. Det kommer bli mycket spännande. Jaha. Sen kan vi ta radio, det är mycket typiskt. Det är ofta så att jag får ställa mig upp och säga saker som de inte törs säga. Jaså vad då till exempel? Ja, vad ska vi ta? Vi kan ta jävla ranamma, vi kan ta lilla själva televinken, vi kan ta vänster, vi kan ta nuppa till exempel. Det är mycket ofta sånt. Ja, ni har fått mycket på skall ni. Onekligen, men det blir mycket nuppa också.